Die war morgig. Camilla, bei was kommst du so schnell? Ja, ich tippe dann. Hallo. Ja, wir haben sie noch. Was ist das? Oh. Ja. Warum sagst du? Att han overhetsar. Jag ska bara lägga det ut. Ja. Sätt på knäna när du gör något. Ja. Det är overgrand. Det är gilligt. Sitt här.